Hej Pe, jag och Linnea igen. Men nu, ni alla, det är julafton idag! Yay! Men jag tänkte bara fatta mig kort och jag ville bara säga god jul. Och hoppas ni får en fina julklappar i år. Och jag ska sticka iväg till moster snart, så ha en bra jul, så ses vi snart. Hejdå!